4, 3, 2, 1. Okej, så snabbt fängs av igen. Ja, men det är perfekt, det går, kan jag tänka detta. Det är, var beredd på era sådana grejer. När han har kostat klart några powers kommer era sådana. Skit i ädet, jag dödar dem själv. Så jag dödar era sådana huvud. Stå inte utanför, stå inte utanför. Hur är det lätt att röra dem eller? Ja, de dör, så ja. Man nästan med en hit. Ja, då, det kommer snabbare och snabbare. Så det, det så. Vi måste resätta resten. Ja, jag går inte göra det. Har du märkt vilken stack det är man ska sätta på sin vett? Hur många har vi nu? Detta är femte som kommer om. Är han mongo eller? Har han slutat spana? Kör. Jaha, I guess we kill him. Är det någon som har jobbat med sin, kan jag gå på deras ställe, för jag tror jag är på Hilde så att jag inte. Ja, vi kan inte bara döda. Bara döda dem. Kill him. Spännande boss.